Välkommen till plugg efter plugget online. Idag ska vi titta på arean på en triangel. Och här ser vi en triangel. Den har basen och höjden. Jag har mätt dem och det är 4 cm basen och höjden är 2 cm. Men för att förenkla det lite grann så har jag fyllt ut det så det blir en rektangel. Och då kommer vi ihåg att vi tog basen gånger höjden. Och då får vi ju 4 gånger 2. Och då har vi alltså 8 kvadratcentimeter. Och så vet vi här att det var halva den. Så det blir alltså 4 kvadratcentimeter på triangeln. Nu ska vi titta mer matematiskt och räkna på det hela så är ju formeln för triangelns area basen gånger höjden delat med 2. Här var det 4 gånger 2 delat med 2 och det är lika med 4 kvadratcentimeter. Klart!